Halt väglag förekommer under alla tider på året, men risken är störst under vinterhalvåret. Den största trafikfaran uppstår när en förare kommer in på halt väglag utan att vara förberedd. När det är minusgrader och det ligger tjocksnö på marken kör många med stor försiktighet eftersom de vet att det är halt väglag. Om det istället är runt 0 grader kan en fuktig väg snabbt frysa till is utan att du märker det. Vi ska börja med att gå igenom väglaget på våren och hösten. Under våren kan det plötsligt förekomma temperatursvängningar. På dagen värms marken upp och vatten rinner ut över vägen som sedan fryser till is när temperaturen sjunker mot natten. Under hösten kan den första frosthalkan komma överraskande. Var beredd på frosthalka när temperaturen sjunker. Under hösten kan det även bli halt när det har regnat och våta löv ligger på vägen. Fläckvis halka uppstår när temperaturen är runt 0 grader och kan därför ske på både våren och hösten. Vägbanan kan vara torr på öppna platser där solen värmer upp vägbanan. I svackor och i skuggiga områden kan det uppstå fläckvis halka. Fläckvis halka kan vara förrädisk eftersom det ena stunden är bra väglag för att sedan bli mycket halt. Var därför extra försiktig om temperaturen är nära 0 grader. Vid broar och viadukter är risken för halka större. Kall luft kyler ner vägbanan både ovanifrån och underifrån. Vid broar som går över vattendrag är luften fuktig, vilket ökar risken för halka. Sommaren är den årstid då det är som bäst väggrepp, men även då kan det förekomma situationer med dåligt väggrepp. När det börjar regna efter en lång period av varmt och torrt väder ökar risken för halka. Vattnet löser upp smuts och oljerester som bildar en hal sörja på vägen. När det regnat ett tag sköljs denna sörja bort. Under riktigt varma sommardagar kan en nyasfalterad väg bli så varm att tjära tränger upp till ytan och gör den hal. Vid vinterväglag är risken för halka störst. På vintern kan underkylt regn förekomma. Underkylt regn kan skapa mycket svår halka, även kallad blixthalka. Regnet fryser till is direkt när det träffar den kalla vägbanan. Om du är ute och kör kan underkylt regn se ut som vanligt regn när det träffar den varma vindrutan. Var därför uppmärksam. Är det minusgrader så är det inte vanligt regn. Vid snöfall är det vanligt att det bildas spår med barmark i körbanan. Det kan kännas säkert att köra fort eftersom det är relativt bra väggrepp på barmarken. Men var försiktig. Råkar du av misstag köra lite åt sidan, ut i snön, blir väggreppet betydligt sämre. I samband med plogning bildas det ofta en snösträng i mitten av vägen. Måste du passera strängen, se till att du har tillräckligt låg fart eftersom risken för sladd är hög. Är det snö på vägbanan ökar halkrisken på platser där många fordon stannar och startar, till exempel i en korsning. Snön poleras av däcken och det kan bli väldigt halt. Nu ska vi gå igenom saker att tänka på och tips vid halt väglag. När du startar på halt väglag börjar hjulen lätt slira. Lyckas du inte starta på 1:ans växel, försök att starta på 2:ans växel. Hjulen slirar lättare på lägre växlar. Lyckas du fortfarande inte köra igång, backa lite och försök sen igen. Om du backar lite får däcken ofta bättre fäste. Vid högre hastigheter ökar risken att du råkar ut för situationer du inte klarar av, oavsett hur skicklig förare du är.
Anpassa därför alltid din hastighet efter väglaget och tänk på att väggreppet kan vara dåligt, trots att det inte ser ut som det. Idag är alla nya bilar utrustade med ABS-bromsar och även de flesta äldre modeller. Med ABS-bromsar kan du bromsa med full kraft och styra samtidigt eftersom hjulen inte låser sig. ABS-systemet hjälper dig att behålla väggreppet, men det finns fortfarande risk för sladd. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.